Hej och välkomna till en film om Digilär spanska för årskurs 6-9. Jag som kommer att berätta om detta läromedel heter Anna de Matos och jag är utbildad lärare i spanska och arbetar som projektledare i språk på Natur och kultur. Så här kan det se ut när jag som lärare loggar in i Digilär-plattformen. I mitten ser jag på en gång de olika årskurserna men också ett bibliotek med lite gott och blandat som till exempel Hörförståelse, Realia, Glos och grammatikövningar samt genomgångar. Men jag kommer att berätta mer om biblioteket längre fram i den här videon. Först vill jag att ni tittar i menyn till vänster. Där ser ni att rubriken Översikt är blå och det betyder att det är översikten som visas just nu. Som lärare kan jag välja vad som ska synas här till exempel om jag vill att läromedlen för de olika årskurserna ska visas eller inte. Oavsett om jag väljer att ha dem i översikten eller inte så kommer jag åt dem via rubriken Läromedel i vänstermenyn. I vänstermenyn har vi även en rubrik som heter Inlägg och en som heter Uppdrag. Och om vi klickar på någon av dessa så kommer vi in i en meddelande funktion. Det här är två smarta verktyg för att kommunicera med eleverna direkt i plattformen. Man kan använda inlägg och uppdrag på lite olika sätt. Som lärare bestämmer man själv vilken funktion som ska användas till vad. Men ett förslag är att använda inläggsfunktionen för mer allmänna meddelanden. Som att tipsa eleverna om bra och roliga Digilärövningar eller att berätta vad som ska hända på kommande lektion. Både via inlägg och via uppdrag kan man länka till olika uppgifter och arbetsområden och bifoga externa dokument. Men via uppdragsfunktionen så kan man även skapa en deadline för uppgifterna man skickar, något som inte går via inläggsfunktionen. Så ett förslag är att använda Uppdrag för saker som ska bli klara under lektionen eller för läxor och inlämningsuppgifter. Så nu tänkte jag fortsätta med att visa hur man kan skapa ett inlägg och dela innehåll med eleverna. Då gör jag bara så att jag klickar på inlägg. Och då kommer det att se ut så här. Jag kommer att se mina tidigare inlägg och en grön knapp som heter Lägg till inlägg och om jag klickar på den så kommer det att se ut så här. Jag får upp en helt ny ruta där jag kan skriva inlägget och här kan jag välja typsnitt och infoga tabeller och punktlistor med mera. Då provar jag att skriva. Hola chicos! Eh, på fredag kommer vi att börja med ett nytt arbetsområde. Eh, kika gärna på det redan nu. Un saludo Anna. Och här under kan jag sedan välja om jag vill bifoga ett externt dokument eller lägga till en intern länk till uppgifter i Digilär. Och När jag trycker där så visas en läromedelsöversikt som leder till allt material i de olika årskurserna samt biblioteket. Men låt oss säga att jag vill dela material med årskurs 7 som ska börja jobba med temat La Casa. Ja, då klickar jag mig bara vidare och avslutar med att trycka på Välj och då hamnar länken till materialet under mitt meddelande. Om jag sedan scrollar ner kan jag välja om jag endast vill dela inlägget med enskilda elever. Det här är en toppenfunktion för att kunna stötta elever i behov av extra anpassningar eller särskilt stöd. Och Avslutningsvis så kan jag välja datum för när inlägget ska publiceras. Jag har också en möjlighet att spara ett utkast av inlägget om jag inte känner mig riktigt klar, eller avbryta om jag ångrar mig och inte vill skapa något inlägg alls. Men nu tänker jag publicera det här inlägget så att ni får se hur det ser ut. Då så var inlägget publicerat och visas ovanför mina äldre inlägg. Om jag upptäcker ett fel eller vill ändra någonting så kan jag bara klicka på Redigera inlägg. Här har vi nu översikten igen. Jag tänkte fortsätta med att visa några delar ur materialet. Då väljer jag bara en årskurs, till exempel årskurs 9. Och då ser det ut så här. Jag får upp allt material för årskursen. som är indelat i fyra olika sektioner. Introduktion, Temas, Mini-temas och El mundo hispánico. De olika rutorna under Temas motsvarar det vi skulle kalla ett kapitel i ett vanligt tryckt läromedel. Om vi tittar på det första temat, mis vacaciones, så ser vi att det inleds med en punktlista som redogör för vad eleverna kommer att lära sig i arbetet med detta tema. Det kommunikativa och övergripande målet är att eleverna ska kunna samtala om sin semester och även förstå när andra gör det. För att kunna göra det behöver de bland annat repetera men även utöka sitt ordförråd, repetera tidsformer och träna på tempusväxling. Under målen för temat finns alltid en bildberättelse. Bildberättelsen introducerar ett urval av ord och fraser som eleverna kommer att stöta på i texterna och övningarna. Innan uppstarten av ett nytt arbetsområde kan man med fördel dela bildberättelsen med eleverna via inläggsfunktionen som jag visade tidigare i den här videon. Till bildberättelsen finns sedan övningar som eleverna kan jobba med för att befästa de nya orden och fraserna. Här kan eleverna se facit och sen även rensa sina svar om de vill göra om och som lärare kan man dölja facit i uppdragsfunktionen om man skulle vilja det. Nu tänkte jag visa hur en av texterna ser ut. Om jag vill återvända till översikten för årskurs 9 kan jag bara klicka på pilen uppe i webbläsaren eller på länken med huvudrubriken för temat här uppe. Så nu är jag tillbaka och nu ska vi titta på texten Como a sido el verano? Ovanför texten finns alltid en knapp som heter lärarhandledning. Och Klickar jag på den så får jag bra och matnyttiga tips på hur man kan arbeta med texten. Detta är speciellt värdefullt för dig som inte har arbetat med digitala läromedel förut. På Digilärplattformen kan man lyssna på alla texter och instruktioner. Och Detta kan eleverna även göra individuellt, vilket är en stor fördel i lärandet. På så sätt kan de pausa och lyssna om hur många gånger de vill. ha sido el verano. Adrián y Carla escriben cómo ha sido su verano en la página web de su clase. Mañana empiezan las clases, pero antes una pregunta. ¿Cómo ha sido el verano? Adrián. Este verano ha sido especial. He ido mucho a la playa de cerca de mi casa en Valencia. I alla texter finns också understrukna ord. Genom att klicka på dessa får eleven upp en översättning och om det är ett verb kan de även se infinitivformen här vilket underlättar för den egna produktionen sen. Eleven kan också spara ord till en egen ordlista för att kunna träna på nya eller svåra ord som eleven stöter på i texterna. Orden som sparas hamnar här under Ordlistor. Klickar man här ser eleven sin lista med sparade ord och kan även välja att träna på dessa. Men förutom ord och grammatikövningar finns det självklart också läsförståelsefrågor till varje text samt kompletterande hörövningar och inlämningsuppgifter för fri produktion. Och De hittar du här under Uppgifter. Här är ett exempel på en läsförståelse. Och här är ett exempel på en hörförståelse. Este verano he estado casa de mis dos semanas. Mis viven bastante cerca de la playa. Och här är även ett exempel på en skrivuppgift. Den passar sig bäst att genomföra i helskärmsläge. Ja, då har vi slutligen kommit till en kort genomgång av biblioteket. Så då går jag tillbaka till översikten för alla mina läromedel och klickar mig in på biblioteket. I biblioteket får jag som lärare en samlad vy över bland annat allt grammatikinnehåll, alla ordlistor och hörförståelse inom respektive årskurs. Och självklart så är det möjligt att dela innehåll med elever från både en högre och en lägre årskurs. Och detta gör det möjligt för mig att individanpassa undervisningen. Om vi klickar oss in på språkbiblioteket för årskurs 9 så ser ni att det finns en blandning av språkliga moment som man brukar ta upp i årskursen. Genom att det inte bara finns tillgängligt under respektive tema har jag som lärare möjlighet att dela ett specifikt moment till eleverna utan att blanda in annat som ju är fallet när de arbetar med specifika teman. Och för elever som behöver öva upp en särskild förmåga som exempelvis hörförståelse så är det toppen att kunna hänvisa till biblioteket där alla hörövningar finns samlade. Här i Hörförståelsesamlingen för årskurs 8 ska ni få lyssna på ett exempel. Hola, jag heter Alejandro. Vivo cerca del skolan por därför voy en bici cada varje Hola chicos, mi nombre es Inés. Vivo lejos del colegio. Ja, det var allt som jag tänkte berätta om i den här introduktionsvideon till Digilär spanska för årskurs 6-9. Har ni funderingar eller frågor så är det bara att höra av er till oss på Digilär och Natur och kultur. Tack och hej!